spänning och gemenskap och ja, jävligt roligt. Man får köra bil och man får knuffas med folk på banan och ja, det är inte bara körning, det är mycket. Man träffar olika människor som man inte träffar annars och ja, jag vet inte riktigt, det är svårt att förklara. Man måste nästan köra själv för att uppleva alla känslor. Farten, gasa. Ja. Det är nog det. Ja, det är det nog. Att man ska ta den där som är framför. Ja. Gemenskap. Ja. Man träffar många nya människor. Fall guys, ja. Det är ju att köra med bilar på en bana istället för att köra på skogen. Som det är på rally. Sen är det väl, ja. De kanske inte de snyggaste bilarna, men det får man ju ta. En annan sak som skiljer folkrace och rally är att folkracebilarna är till salu efter varje tävling. För 6 500 kronor får du köpa vilken tävlingsbil du vill och ägaren kan inte neka till försäljning. Ja, det är lika för alla, men det är surt när man har lagt ner rätt många veckor i garaget och blir av med bilen. Men ja, det är lika för alla. Man vet ju förutsättningarna innan man anmäler sig till en tävling, så att, så är det. Har du själv köpt någon bil på tävling? Nej, faktiskt aldrig. Jag har bara köpt privat. För det är så att köper du inte andras bilar så är det ingen som köper dina i regel. Sen gäller det inte att bygga för fina bilar. Men har du blivit av någon bil? Nej, inte det heller.